Däremot så var Kurgen rätt som de var i reda tröjor på bussen. Det var de som du mötte. Var det inte de som du mötte först? Jo, det. Jo. De ska spela mot dem i röda tröjor. Då är de röda i röda tröjor jag fick göra. Ja. Det var folk i 40-kassan. Men jag borde se min final, eller? Jo. Jag vet inte varje gång det är vidare då, till finalen. Ja, men det är semifinal. Du är mål. Imorgon, om det ska vara semifinal, då får du final i jobbet. Thank you.
Thank you.
bilden. Ja, det är bra.